mera. Vilken stad får vara med härnäst? Då finns det några som absolut inte borde få vara med. Erik undrar hur stort EU kan bli. Finns det några som inte kan få bli med i EU? Vi socialdemokrater tycker ju, och jag tycker, att det är jätteviktigt att EU inte är någon liten, hård, sammansluten kärna utav de absolut rikaste länderna i Europa och i världen. Utan att det är en union som inbegriper många länder. Det gamla Europa ska ju i huvudsak vara det nya Europa också. Då har jag därmed också sagt att det är klart att det finns länder i Europa som ansöker om medlemskap eller som funderar på att ansöka om medlemskap. Det jag kan se framför mig är att de så småningom också, de allra flesta av dem, sannolikt blir medlemmar. Men de som inte vill, de ska naturligtvis inte heller tvingas in i det här samarbetet.